Välkommen till denna korta introduktionsfilm som ska ge dig information om införandet av e-handel och ett helt nytt inköpssystem i Jönköpings kommun. E-handel innebär att vi samlar så många leverantörer vi kan i ett inköpssystem. Hela processen från beställning av vara eller tjänst till betald faktura kommer att förändras. Det är till och med så att fakturor i stor utsträckning i detta system kommer att betala sig själva automatiskt. Systemet ska förbättra och förenkla vår vardag samt att vi också ska spara pengar i form av korrekta inköp. Det nya inköpssystemet kommer vara navet i kommunens framtida beställningar av varor och tjänster, men också navet för fakturahanteringen. Beställning och fakturering kommer att ske i ett och samma system i framtiden. Dagens system för fakturahantering, IOF, inköp och faktura, kommer att bytas ungefär samtidigt som det nya inköpssystemet införs. Planen är att inköpssystemet ska sättas i drift 2018. Du som idag beställer varor eller tjänster behöver hålla koll på vilken leverantör som vi har avtal med. Om du beställer varor så vet du att det oftast också är flera olika leverantörer du behöver beställa ifrån. Flera leverantörer innebär också att du måste besöka flera olika webbshoppar för att få ditt totala beställningsbehov utfört. Alla webbshoppar har ju sen också olika login som du också får hålla koll på. Med dagens arbetssätt är det ganska mycket att tänka på om det ska bli rätt. För att beställa varor eller tjänster i framtidens e-handel loggar du in på ett ställe i inköpssystemet. Där söker du upp varan eller tjänsten som ska beställas. Du behöver inte fundera på vilken leverantör som vi har avtal med för en specifik vara eller tjänst. Ska du till exempel beställa mjölk, pennor och diskmedel så hjälper systemet till att i första hand hitta de rekommenderade nettoprissatta varorna. På så sätt köps miljö- och kvalitetsgranskade varor alltid till rätt pris. Bra mycket enklare, va? Innan en order hamnar hos en leverantör, oavsett om det är varor eller tjänster som beställs, så behöver beställningen först konteras och attesteras. Ja, du hörde rätt. En beställning ska som huvudregel konteras och attesteras innan den skickas iväg till leverantör. Ansvarig chef ska som regel godkänna beställningen innan den går iväg till leverantören. Som chef får man ett mail om att det finns en beställning som väntar på godkännande. Ansvarig chef kan godkänna, ändra eller avslå en order i sin mobil eller i en surfplatta om man inte sitter vid en dator. Efter detta får leverantören ordern till sig och kommer att behandla den. När varan har kommit till din enhet är det dags för en helt ny rutin. En inleverans ska göras i inköpssystemet på det som har levererats. Är en tjänst som har utförts så är det fortfarande likvärdigt. Det vill säga att inköpssystemet behöver få bekräftat att tjänsten är utförd. Processen har nu kommit dit att beställningen är gjord och leveransen av varan eller tjänsten är avklarad. Nu återstår fakturan. Är det samma belopp på fakturan som på din beställning så kommer fakturan betalas automatiskt. Inköpssystemet kontrollerar så att fakturerat pris verkligen också är avtalat pris. Detta är en jättebra kvalitetsgranskning som systemet hjälper dig med. Tack för att du har lyssnat. E-handel med inköpssystemet ska helt enkelt göra din vardag lättare. Mer information kommer att finnas på intranätet.